Hej Aggie! Hej Kunsup! Hej Craig! Bra timing. Jackie säger hejdå till sin pappa, sen går vi ut på spåret! Läget, Jackie? Kolla här då! Vi har allt som behövs till vandringen och mer. Lite bandage och sånt där ifall något skulle hända. Några müslibars och chokladrullar om vi blir hungriga. Och såklart, massa pennor att rita kartan med. Om ni fortfarande vill det, såklart. Visst, kör hårt bara. Vi kan dock redan vägen. När vi var Xaviers mästare brukade vi smyga ut och vandra den här leden. Sjukt att han trodde på att alla skulle till tandläkaren samtidigt. Ja, men Xavier är borta nu så det är inte en hemlighet någon mer. Schysst. Ja, vi kanske ska börja. Maja, vad är du här? Craig, du måste verkligen sluta göra sådär när vi ses alltså. Göra vadå? Jag klarar nog av... Maja! Hon är här! Maja! Ja, vi kanske ska börja. Maja, vad är du här? Va? Det händer aldrig. Senast det hände var ju alldeles nyss. Jag vet inte vad du snackar om. Dessutom, vad gör du ens här? Man behöver inbjudan. Nämen, oj! Kolla vem som äntligen tackade ja till inbjudan. Den store och mäktige Maja. Maja, din knasboll! Du tänker bli det challa till Xavier. De dagarna är slut. Jag har mycket fritid nu. Kom, Craig. Vi tappar dagsljus. Ja, vi sätter lite fart nu! Jag kommer! Vänta! Och hur är vattenfallet? Man måste se det själv för att förstå. När vi kommer fram kommer du att tappa det helt. Om du tror att han tappar det då, så vänta bara tills han får se hoppet jag ska göra när vi kommer fram. Vänta, hopp? Ja, det är så vi avslutar vandringen. Vi ska hoppa ner i sjön för att bevisa vår värdighet som mästare. Och vi brukar vara supersvettiga vid det laget, så det är skönt med ett bad, va? Visst sa jag det förut, eller? Oh, visst, visst. Jag minns nu. Jag hoppar gärna. Ni vet att Craigie hoppar. Okej. Varför gjorde du så? Du skämmer ut dig själv. Hörrni, vi har kommit fram till snabbkullen. Kolla, vill ni tävla? Sist en till toppen är en snigel. Oh, kör till. Oj. Vi ses, hörru! Skulle haft ett rep. Tack. Kul att du äntligen kom, snigel! Ja, jag har inga superkrafter som ni har. Men du har tur, Craig! För vi fick våra krafter från det här enorma trädet! Seriöst? Det är en dum frukt. Vi alla åt varsin och fick vår supersnabbhet, sikte och styrka. Ska jag äta den här? Gör det, Craig. Ät kotten och bli fullkomligt rippad som din far innan dig. Ja, jag sväljer dig hel. Nej, mannen, jag skojar. Ät den inte, det är en kotte ju. Ja, så ofta du trodde att en kotte skulle ge dig superkrafter. Hörru, du tänkte ju också äta när jag bad dig. Nej, jag åt faktiskt den. Och det var inte gott. Ja, du hade kottskärt i en vecka. Det är inte kul! Jag fick sav i kalsongerna ju.